Vad är oddsen på att du spelar VM då? Ha? 700. Det är perfekt. Nu åker vi. Alltså, är du trygg? Höga odds, det betyder att det inte kommer att hända. Jag pratar om hög sannolikhet. Skyhöga odds, inte troligt, men mycket cash. Hög sannolikhet, hög statistik. Fokusera där på din tatuering. Den ser jävligt gullig ut härifrån. Det här är soft. Vad var det jag sa? Riktigt soft. Du vet inte ett ord om de där skitsöta kaninjävlarna.